morgon och välkomna till kökets middag. Idag så ska jag bjuda på riktigt gott fläsk som är knaprigt och härligt ovanpå och mört och underbart undertill. Och till det så ska jag servera en väldigt söt och kryddig, jättegod hemgjord plommonsås. Och fläsket, det kommer sköta sig mer eller mindre självt i ugnen, så det är bara lite jobb med plommonsåsen som kommer att vara värd varenda sekund. Supersmarrigt kommer det här att bli. Här har jag en bit helt sidfläsk med svålen kvar. Och svålen är kvar för att det är den som kommer att bli knaprig i ugnen. Och det har gjort är att jag har snittat svålen så att det blir lättare sen att skära upp det här underbara fläsket. Så det jag kommer göra nu är att jag kommer att vända så att svålsidan är neråt. Och så kommer jag att krydda med salt och peppar. Och sen så på med lite vatten på själva köttet. Och sen ska det här in i ugnen i en så här 45 minuter. Och det gör jag för att själva svålen ska bli mjuk och uppluckrad av det här vattnet. Plommonen är i kastrullen och så ska jag i med alla smaksättarna. Och det är några stycken som gör så att den blir, förutom söt, väldigt mustig, kryddig och härlig. Och de kryddorna som jag har i för att göra den till just en kinesisk plommonsås, så är det jag har lite stjärnanis, kanel och nejlika. Men så har jag också Sichuanpeppar. Och Sichuanpeppar är en kinesisk sorts peppar som är inte som vanlig peppar som kan bränna i munnen, utan tvärtom så kan den... Det kan vara lite bedövande på tungan kan man säga och har en väldigt aromatisk och härlig smak. Ni måste prova att göra denna såsen, för hela köket doftar helt fantastiskt. Och då kan ni bara tänka er hur det kommer att smaka sen. Nu ska det stå och puttra här i 15 minuter och sprida den här ljuvliga doften runt sig. Medan köttet då går färdigt med svålsidan neråt i ugnen. Sen ska jag vända på det, leka lite med temperaturerna så att det får den här rätta krispigheten. Och sen så ska den bara vila i ugnen ytterligare en tid. Och under tiden kan jag gå och göra något annat. Nu tar jag bort det mesta av vätskan i botten. 1 centimeter ska det vara kvar. Och så vänder jag på fläsket så att själva svålen kommer uppåt. Och saltar ovanpå för att vi vill ha det här. Och gärna flingsalt så det blir lite så här knaprigt salt på toppen. Och sen så ska den här in i ugnen. Och då så ska den vara där på 250 grader i ungefär 20 minuter. Det viktiga är att själva svålen, den poppar upp och blir så där krispig. Så högt upp i ugnen ska det vara. Och håll ögonen på fläsket så att inte det blir bränt. Mina vänner, har ni en fantastisk fläsksida med en otroligt mört kött och ett
krispigt skinn. Och det är otroligt gott tillsammans då med den här plommonsåsen som är i säsong. Den är söt, syrlig och kryddig tillsammans med lite krispig sallad och gott ris. En underbar middag och jag rekommenderar alla att testa att göra detta. Och framförallt bjuda andra på, för de kommer också att älska det. Och receptet det hittar ni på köket.se. Jag önskar er en fantastisk dag. Hej då!